Får vinka? Nej. Idag så är det 9 mars och Noah har varit på sin första inskolningsdag. Han var hur duktig som helst. Nu när vi kom hem så sov han i 3 timmar. Han somnade bara jag backade ut ifrån mamma. Jag ställde bilen hos mamma. Då bara jag backade ut där. Somnade han och han sov hela vägen upp när jag bärde honom. Men han sov i 3 timmar. Vi var där i 3 timmar idag. Så nu sitter vi här för lite mellis innan vi ska åka till Köping. Men jag tänkte att jag skulle uppdatera så här varje dag nu under inskolningen, bara för att det blir kul att spara sen. Men som sagt, han var jätteduktig idag. Så vi kom dit 9 och så gick vi till 12. Idag fick vi vara inne och leka med de andra. Eller ja, det var en tjej som stannade, två tjejer som stannade inne. Och sen så fick han äta lite mat, men han var ju så himla trött så han ville knappt äta någonting. Så nu har jag dukat upp värsta buffén här, men han ville inte äta några köttbullar och vad heter det, potatis, knappt någon macka. Men nu ska han få en satsumas, så hoppas jag att det duger bättre. De var lite svåra att skala, det är därför det går så segt. Men han fick vara med på fruktstund, han grejade lite själv på dagis och liksom var jätteduktig. Och imorgon så ska vi dit igen, 3 timmar, 9-12. På torsdag samma sak, men då kanske jag får gå därifrån en liten stund. Och sen på fredag så ska han testa att sova där också. Kolla. Så att det känns jättebra att han börja på dagis och så, men det är också lite så här separationsångest. Ja, du får stoppa munnen. Han sprang runt där och pratade jättemycket, gick nästan hela tiden. Även fast jag inte höll i honom hela tiden så gick han och bara gick och gick. Och sen så sa han så här, bla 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 bla. Så sa du på dagis. Ja, sådär ja. Oj, fan. Så, jag har också vilat nu i 3 timmar. Så himla skönt. Men imorgon ska vi dit igen. Det blir kul. Då får man ju liksom någonting gjort. Men jag tycker att det är roligare när jag får följa med. För då ser man ju fortfarande hans utveckling och liksom så. Och man får vara med honom hela dagen. Men det är... Om det är tråkigt sen att lämna honom. Jag är ändå liksom hemma och inte har ett fulltidsjobb. Men jag uppdaterar igen imorgon. Idag var alltså andra inskolningsdagen för Noah. Som vi var där i 3 timmar. Det går ju väldigt bra för honom. Idag var vi ute för första gången också. Och han gick ganska mycket. När man hade honom. Alltså, så gick han i sina skor. Ja. Så det går ju framåt hela tiden. Han lekte med lite kompisar idag. Och liksom så. Imorgon ska jag lämna honom själv. Jag ska vara med i 1 timme. Så ska jag vara själv i 2 timmar. Och det känns jätteläskigt. Alltså, jag tror att det kommer gå jättebra. Men det är bara jag som nojar lite grann. Så vi får väl se imorgon hur det går. Men det ska väl gå bra såklart. Han är lite stressad om man säger så när man är där. För att alltså, han är ju van att få allting på en gång. Alltså, typ om man ska äta frukt så får han ju banan på en gång. Han får mat på en gång. Han behöver inte vänta och sitta och liksom... Ja, men sitta med alla andra och vänta. Så han är lite stressad. Men det tror jag kommer gå bättre och bättre. Och även gå ännu bättre om inte jag är med. För nu går jag runt med honom liksom och så. För han vill inte sitta still för då blir han jävligt förbannad. Så vi får se imorgon hur det går för honom. Jag tänker att jag filmar lite mer då när jag lämnat honom. Och så där så får vi se hur jag känner då. Sen efter vad de säger, hur allting har gått och så. Men vi kör fortfarande samma tider imorgon, 9-12. Så att jag är där 1 timme, 9-10. Och sen så är han själv ända till 12. Så då hämtar jag honom vid 12 där då. Herregud, det är lite läskigt. Men vi syns igen imorgon.
Nu så har jag precis lämnat Noah själv. Klockan är 10. Vi var där, eller jag var där i en timme och sen så lämnade jag honom nu och han fick vara kvar inne med alla andra. Alltså de yngsta barnen fick han var kvar inne med. Så att det inte skulle bli konstigt att jag skulle gå ut och så trodde väl han att han kanske skulle få följa med mig eller någonting. Men det känns verkligen jättebra att jag har lämnat honom. Alltså han grät inte, vi sa hej då och han bara... Typ såhär... Ett prank eller? Alltså typ som att... Jaha, skämtar ni eller? Ska du gå på riktigt? Fan, det är piercingen. Så det känns i alla fall bra så. Det märks att han liksom börjar komma in i det där att man... Ska sitta och vänta lite grann. För han väntar ju lite mer än vad han gjorde de andra dagarna. Utan då var det ju bara att han skulle springa på en gång. Om du förstår liksom när vi ska städa, då ska man städa. Och sen liksom, ja med sånt. Så att det märks att det går bättre och bättre och det är jättekul att se. Så det gör ju att jag liksom kan lämna honom lite. Alltså utan att typ ha skuldkänslor eller att må dåligt över att jag har lämnat honom eller någonting sånt. Så nu tänkte jag faktiskt bara städa. Lite granna, diska och sånt. Ja, så det ska jag göra. Sen ska jag sätta mig och ta ett lugnt ett tag. För jag ska åka och hämta en 11:45. Så det är ju 1,5 timme nu ungefär. Så då hinner jag nog diska och städa lite granna. Och sen även ta det lugnt. Klockan är 11:30. Jag tänkte snart åka iväg med mitt fågelbo här. Jag ska ta ut tofsen. Men jag har hunnit städa det som jag vill i alla fall. Och diska och så. Så det ser lite bättre ut här inne. Men imorgon... Jag tror att jag ska lämna honom lite mer. Jag vet inte, jag tror att han ska gå 5 timmar imorgon för att prova sova på dagis. Och då tror inte jag att jag ska vara kvar så vi får se hur, vad de säger att vi ska göra. Men nu ska jag i alla fall åka dit. Jag ska gå på toa en gång innan så jag har det överstökat innan. Alltså för annars brukar jag alltid behöva springa på toa direkt när jag kommer hem. Så att jag ska gå på toa, sen så ska jag åka och hämta honom. Åh, jag vill bara veta hur det har gått. Det är så spännande. Jag bara träffar min bebis. Oh my god. Ja, så att... ja. Nu åker vi. Hej på er. Nu så uppdaterade inte jag förra veckan om hur det gick på dagis när jag lämnade honom. Men det gick jättebra verkligen. På torsdagen så hade allting gått jättebra. Så han satt och åt mat jättelänge för att jag skulle komma typ 11:45 då. För det har han varit klar de andra dagarna för att vilja bara gå hem. Så då kom jag då. Men han reagerade inte ens på att jag kom. Alltså han bara... Ja. Okej. Okay. Typ så här. Bara jag fick sitta där och han bara, sitter och äter typ där. Jag ser dig killen, du var jätteduktig på att äta. Ska snart åka till förskolan igen. Jaha. Busar du? Hur gör vi då Noah? Ajabaja. Ajabaja. Ja, så det gick ju jättebra verkligen. Han hade ju ätit jättemycket mat när han somnade i bilen på vägen hem. På fredagen så kände jag jävligt mycket ångest när jag skulle lämna honom. För då skulle jag vara själv i 5 timmar. Så kände jag i alla fall jävligt mycket ångest över att jag skulle lämna honom. Men det hade ju gått jättebra. Det var ju första gången han skulle sova där. Han hade sovit i 2 timmar ungefär. Somnade 10:50 och vaknade vid 2. Jag skulle komma och hämta honom så var jag precis nyvaken. Men det hade gått jättebra, han var ju jättelugn och liksom så harmonisk och bara... Han bara, ja så här är det nu och liksom bara hänger med på allting. Jag måste gå och kolla vad han har. Så det känns ju jättebra att lämna iväg honom när jag vet att han har det bra. Så det var väl det som gick förra veckan. Det gick jättebra alltihopa. Det var mest jag som hade lite ångest över att lämna honom. Men så är det ju. Först i början. Det har jag idag också. Men idag känns det ju bättre att lämna honom. För att jag har saker att göra. Idag ska jag alltså på ultraljud. Så idag känns det bättre. Att lämna honom. Vi får väl se hur det blir idag. Men det har i alla fall gått jättebra första veckan. Han är jätteduktig. Så nu ska vi snart åka till förskolan.